Ja, det var till tillfällighet så att jag fick ett annat ärende nu på kvällen. Jag skulle åkt hem egentligen, jag tänkte klockan är 7:15 och sånt. Så det har varit en special sån här så att jag ska ha lite hemligt, jag ska inte berätta allting här. Eller, men i alla fall så hamnade jag på. Så att det är gött att komma ut lite grann så att jag står här i stolen här lite grann och värmer mig här en stund. Tills jag ska dyka upp någon annan. Men det är väldigt trevligt att komma ut så här lite grann. Pinnanbollen är på gång. Solen är tjopp. Det finns lite så här regnbågsskimmer där. Det blir så här fenomen av linser. Så det. Ja, det är otroligt egentligen att vilka tider det har blivit. Man kan filma med mobiltelefon och så här. Det är otroligt saker. Kommer ihåg när jag var pojk och växte upp så då hade man det fanns sådana här super-8. Sådana här. Så att nu har det hänt mycket. Det är mycket som har förändrats under åren med sådana här saker. Jag har haft DV-kamera och digitalkamera och olika mobiler och sånt där. Det är mycket som händer. Får se vad som kommer här nästan. Jag har väl lite andra kameror så man kan sådana här vatten tätor som man kan sätta fast på liksom, ja, nypa fast, ja, jag skulle säkert kunna sätta en här framme på benen om jag tur. Då ser jag vad jag hittar på sen då, så kunde vara. Men det är bara med mobiltelefonen, jag håller mig till sen, så har det blivit enklast. Det är bara så mycket olika grejer och allt. Ja, vi bär igen där borta också. Det är folk som kommer mamma säger vinka hej hej. Alltså solen är lite så skönt alltså. Men det är värme, men det är faktiskt lite gött alltså. Yes. Ta lite lugnt här. Nu har det gått i stort 2,5 minuter. Jag ska se. Vi tar till 2:45. Det blåser lite kallt av fingrarna. Men det är skönt ändå. Det är nästa 10 grader här jag sitter nu. Men då säger jag så, som var det bäst då, vad är de med? Hej hej!